Magnus Nordin, vd för Tethys Oil. Varför väljer ni att flytta till Nasdaqs huvudlista och varför just nu? Vi har alltid haft ambitionen att vi ska upp på Nasdaqs huvudlista. Och efter 9 år på First North så tycker vi att vi har nått dit nu. Vi har ett börsvärde på 2 miljarder kronor och vi har ett kassaflöde på 0,5 miljard. Så ja, någon bättre tid kan vi inte tänka oss. Vi är hemma där nu. Kan du berätta mer om Tethys Oil kärnverksamhet och var ni ser tillväxt? Vi är ett oljebolag, ett upstreambolag, ett energibolag. Vi ser att vi ska fortsätta leverera råolja till konsumenter. Det är det som är vår kärnverksamhet, det vi gör. Vi är huvudsakligen i Sultanatet Oman idag. Vi gör ungefär 4 000 fat om dagen. Och vi ser goda tillväxtmöjligheter både i Oman och också på annan plats. Om vi pratar lite om oljepriset, hur kommer det utvecklas och varför? Alltid en svår fråga. Vi ligger nu kring 100 dollar per fat. Jag tror vi har sett ett nytt jämviktsläge. Kinas inträde på scenen är klart. USAs ökning av produktion från skiffrar har vi också sett till. Det är svårt att se ett kraftigt oljeprisfall. Det är också svårt att se en kraftig stegring. Så någonstans mellan 80 och 120 är vi väldigt komfortabla med. Vad kommer Tethys Oil vara för typ av bolag om, säg, 5 år? Jag tror att vi kommer att vara ungefär detsamma som vi är nu. Bara större. Mer av detsamma. Tack så mycket.